berätta lite, vad är det du tänker på, vad är det som har hänt? Min ökarotta är död. Ja, det kan ju vara jobbigt att förlora en vän sådär. Vad var det som hände då? Hur dog han? I helgen så sög pappa upp han med dammsugaren. Usch, vad hemskt. Det var jättejobbigt. Hade han något namn i ökarotta? Mårten. Ja, pappa söker man. Men du, vad hände sen då? Sen så provade vi att få ut han, men det gick inte. Nej, så den var kvar i dammsugaren. Mm. Vad gjorde mamma och pappa då? Tog med dammsugaren till veterinären. Förlåt mig, förlåt. Förlåt, det är inte alls roligt det här. Det är jättehemskt för dig. Ni åkte då hela familjen? Med en dammsugare till veterinären. Vad gjorde de då på alltså det här lilla veterinärstället? Doktorn lyckades få på dammsugaren på utsug. Ja. Och vad hände då? Så åkte han ut genom fönstret. Det kom en bil och körde över honom. Nej, vad hemskt för lilla Mårten.